Hallå, hallå allihopa och välkomna till Nordnet Talks igen. Vi är tillbaka med ett minst sagt välkänt bolag idag. För idag har jag med mig Swedbank Robur. Och de är med mig för att vi ska prata om en helt ny fond. Och det är ju riktigt kul och den heter faktiskt Global Impact. Varmt välkomna. Tack så mycket. Tackar. Men vi börjar med att presentera er. Yes, David, du får börja. Vilka är ni? Och vad gör ni? Och varför är ni här? Jag heter David Stenlund och ja. jag är en av de två förvaltarna som ansvarar för förvaltning av Global Impact. Mm. Jag heter Morgan Andersson och jag är ansvarig för själva produkterbjudandet som jag har på Robur. Och jag har varit med och plockat fram den här fonden, självklart tillsammans med förvaltningen. Och fonden, om vi går direkt in på den, för det är ju den jag tycker är intressanta. Aha. Det här är ju en unik produkt som vi tar fram. Vi är först på den svenska marknaden att ta fram ett sparande till den breda allmänheten. Där man kan spara, generera avkastning och samtidigt bidra till en bättre planet. Eftersom vi har en fond som kommer att köpa i bolag som bidrar till de här 17 hållbarhetsmålen som FN har tagit fram. Ska vi snabbt förklara dem? Vad är det för något? De 17 målen. Jag ska börja så här. Jag tittade faktiskt på en dokumentär om Hans Rosling här om veckan på SVT Play. Han sa någonting som fastnade. Vi kan inte hindra 1 miljard kineser eller 1 miljard indier från att konsumera som oss i väst. Det finns inget sätt att göra det på. Utmaningen om de börjar konsumera som oss i väst är ju att vi kommer till att behöva 4 jordklot ungefär för att göra det hållbart. Den är svår. Den är svår. Ja. Jag har ju börjat. Och det betyder att världen har ställts, eller kommit att ställas för kanske de största utmaningarna någonsin här. Vi ser redan plastet i havet. Det kommer snart att vara 1/3 så mycket plast som det finns fiskar i havet. Om en allt för lång framtid så kommer det att finnas lika mycket plast som fisk. Det är ett väldigt talande exempel på att världen är på väg åt fel håll. Samma sak, sen jag var född på 1970-talet så har hälften av alla djur försvunnit från jordens yta. Och FNs globala mål, de är till exempel till för att, eller tagits fram för att hindra det här. De har också tagits fram för att då, avskaffa extrem fattigdom och för att förbättra förhållanden för alla de människorna som lever i utvecklingsländer. Ja. Och då tänker man ju så här, ja, men hållbarhetsfonder, det har ju funnits ett tag. vad är det som skiljer den här fonden som du startar? Jo, jag menar, hållbarhetsfonder har funnits länge och är det någon som håller på med det länge så är det vi på Swedbank Robur. Ja. Men alltså, old school sättet att göra det här, jag menar, tidigare har det varit så att man har egentligen fokuserat på att exkludera, det vill säga att ta bort bolag som inte, liksom, de har kanske korruption i sig, de kanske håller på med saker som förstör och att man har fokuserat på att exkludera. Mm. Men vi vill ju inte stanna där. Vi vill ju ta det här ett steg längre. Vi vill ju liksom kunna både exkludera, inkludera och påverka. Och det här är ju liksom på den här senare delen vad gäller att påverka. Jag menar, det är ju självklart att vi behöver ta fram en produkt som påverkar det här i rätt riktning. Det vill säga att satsa på bolag som investerar för att bidra till en bättre planet. Mm. Och som stora ägare, vi tycker att det är självklart att vi ska ta det ansvaret och samtidigt erbjuda den produkten till våra kunder. Vilken typ av bolag kommer du att investera i? Vad är, har vi något exempel? Det finns det här på nästa slide. Jajamän. Dels är bolag då som är verksamma inom då miljöteknik, kan vara avfallshantering, utsläppsbegränsning och så vidare. Den typen av bolag. Mm. Och sen är det bolag som är då verksamma inom då klimatförbättring. Och det handlar om dels framställning av förnybar energi, vind, vatten, sol. Den typen av bolag som producerar el från förnybara källor. Mm. Och sen så utöver det så är det då vad vi kallar grundläggande behov. Hållbar matindustri kan vara ännu mer spännande. Eller, det vill säga hälsobolag som då är verksamma och botar vissa typer av sjukdomar. Vi har identifierat 30 av de största, mest allvarliga sjukdomarna globalt. Vi letar bolag som har botemedel och behandlingar för de sjukdomarna. I olika typer av cancer till exempel. Vi har identifierat de 7 största, mest bortglömda sjukdomarna som då oftast är utvecklingsländer, HIV, hepatit och så vidare. Ja. Och sen så har vi de mest farliga då sjukdomarna som barn tenderas att drabbas av. Bolag som är verksamma och dels av utveckling men också behandlingar, färdiga behandlingar för att bota den här typen av sjukdomar. Och det är ju en grej som jag tycker är spännande med den här fonden. Jag menar, vi går på en global marknad. Och det han beskriver där, David, det kommer att vara en hel del forskningsintensiva bolag. Mm. Och bara det är ju intressant. För någonstans så vill ju, jag tror vi alla vill vara med och investera i framtiden. Ja. För en bra framtid. Och det är de här bolagen. Jag tycker det är jättespännande. Kommer man tjäna pengar på det? Tror ni att det finns en bra avkastningsmöjlighet här också? Eller är det bara hjärta? Eller är det också hjärna här?
för att uppnå de här 17 målen, FNs globala 17 mål, så har man räknat på att det behövs ungefär 7000 miljarder dollar. Det är enorma summor, det är hisnande summor, det är svårt att ens förstå. Det är svårt att förstå. Ja. 600 gånger Sveriges statsbudget per år. Mm. Och de här pengarna ska investeras varje år, 7000 miljarder dollar. Och de här bolagen vi investerar i, de är ju faktiskt verksamma i industrier som behövs för att uppnå de här målen. Ja. Och det är en av anledningarna att det är mycket pengar som behöver investeras här. Och mycket som talar för att den här typen av bolag faktiskt är framtidens vinnare. Det här är ju... Ja, och samtidigt så finns det faktiskt undersökningar. Någonstans så finns det någon gammal sanning att om du investerar hållbart så säger du nej till avkastning. Det gäller inte längre. Nej. Det, liksom, det har hänt otroligt mycket på den här delen. Och den typen av, alltså, de här affärsmodellerna som vi tittar på, det är ju väldigt mycket... Alltså nystartade, nya bolag, ja, men de tar ju in det med hållbarhet i sin affärsmodell redan från start. Yes. Om man nu sitter där hemma och funderar på, det här låter ju faktiskt ganska intressant. Om vi bara snabbt, Global Impact, vad är det för fond och vad är det jag får? Det är en fond som helt och hållet 100% investerar i bolag som bidrar till en bättre värld, världsförbättrande bolag. Yes. Sammanfattningsvis skulle man ju kunna säga, bra för planeten, bra för plånboken. Det låter bra det. Yeah. Tack så mycket för att ni kom. Tack för att ni fick komma.